Säsongens allra första tävlingsmatch, Max, med vilka känslor vaknade du i morse? Nej, lite spänt, lite... Ja, det ska bli kul, häckligt kul. Det har varit bra sparring tycker jag här under träningsmatcherna och även i cupen i Strömstad förra veckan. Men det är lite extra när det är tävlingsmatcher, helt klart. Märker du någon skillnad i omklädningsrummet på stämningen? Fokuset har nog gått upp några snett tycker jag, men det är en god känsla där inne. Alla är glada att det ska dra igång. Du är det österrikiska Graz som kommer hit så här långt, vad vet du om dem? Jag kollade lite i laguppställningen, såg några svenska namn där man kände igen och det är väl de man har bäst koll på, men annars är det inte så mycket. Vi har gått igenom deras styrkor här under morgonen, eller ska vi gå igenom lite till här, så att vi kommer vara väl fullberedda när pucken släpps ikväll. Och sist, matchbilden, vad förväntar du dig av säsongens första tävlingsmatch? Det kommer vara två taggade lag. Kommer komma in med hög intensitet och bra driv i spelet där från början. Så ska vi försöka få matchbilden dit vi vill. Det är våran plan. Tack så mycket. Tack.